Jag hoppas att jag hörs. Svårt att veta så här. Förut så var det väldigt ljust bakom mig, men nu är det kolsvart ute. God kväll Barbara, välkommen. Ja, jag heter Marie Rödemark och jag är lärare sedan 35 år. Och jag är lärare i svenska och franska. Och när jag läste till lärare så läste jag nog 1,5 år grammatik. Först läste jag svensk grammatik och sen läste jag fransk grammatik. I skolan har jag läst väldigt mycket engelsk grammatik. Men när jag gick i skolan, då förstod inte jag vad det var för nytta med vissa saker. Hej alla som kommer. När jag gick i skolan så fick jag lära mig att jag skulle ta tema på verb. Jag skulle lära mig på engelska till exempel att säga go, went, gone, put, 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 run, run, run och så vidare. Och jag lärde mig alla de här temaformerna. Men jag hade inte någon aning om varför jag lärde mig dem. Så jag tänkte att ni skulle få lära er hela verbsystemet på alltså en temaform. Alltså tema, då säger man 3 verb oftast. Till exempel på svenska så säger du till exempel gå, gick, gått. Och det är ju, alltså om man vet varför man lär sig just de 3 temaformerna så kan man faktiskt böja alla verbformer på svenska. På 3 stycken ord. Det tänkte jag förklara idag. Alltså, när man läser språk nu, alltså steg 3 på gymnasiet, då ger det extra betygspoäng, extra meritpoäng. Därför att om hjärnan, alltså om man lär sig ett nytt språk, då lär man sig en helt ny struktur. Och då är det precis som hjärnan levlar upp, alltså det hoppar upp en nivå. Förstår man grammatik till exempel, då förstår man helt andra strukturer. Och när vi är små så lär vi oss de här grammatiska strukturerna genom att höra, lyssna. Och då fattar hjärnan själv och gör alla de här mönstren och strukturerna. Ja. Det finns alltså, grammatik är ju regler som förklarar. Man kan säga att grammatiken är språkets ritningar. Och om man kan se ett mönster, då kan man börja bygga språk ordentligt med hjälp av språkets ritningar. Och idag ska jag gå igenom varför man säger en temaform. Gå, gick, gått. Varför säger man det? Ja. Om vi tar ett helt vanligt regelbundet verb. Regelbundna verb heter att de är regelbundna bara för att man gör likadant på alla verb. De har ungefär samma struktur. Dansa, dansade, dansat. Hoppa, hoppade, hoppat. Det är en struktur som man följer liksom. Så att det blir, man gör precis på samma sätt hela tiden. Och så finns det oregelbundna verb. Och då låter det, de är lite olika allihopa. De kan vara lite lika sinsemellan. Men ofta säger man gå, gick, gått. Få, fick, fått. Där rimmar det lite grann. Ja, måla, målade, målat till exempel. Där har ni ett exempel på ett regelbunden temaform. Okej, vad gör man med det här? Jo, om man säger måla. Måla.
så är det, den första formen är alltid grundform. Och varför heter det grundform? Man kan även säga infinitiv. Grundform eller infinitiv. På svenska slutar den väldigt ofta på A. Måla, hoppa, dansa. Men det finns tro, kramas, hoppas. Det finns lite andra också, men ofta slutar de på A. Det som är specifikt för första temaformen är att man kan säga att framför. Att hoppa, att måla, att sjunga. Varför ska man kunna infinitiv? Vad skapar man med infinitiv? Ja, med infinitiv så skapar ni framtid. Ni säger ska framför och sen kommer infinitiven. Jag ska hoppa, jag ska måla, jag ska sjunga. Så fort ni ska prata i framtid så behöver ni första temaformen som är infinitiv. Så kan ni säga tema, då kan ni alltid prata i framtid och det blir rätt. För på svenska behöver ni bara säga ska framför. Jag ska måla, jag ska hoppa. Sen har vi andra saker som man sätter framför. Och det är skulle. Skulle måla. Den verbformen heter konditionalis. Så då har ni jag skulle måla eller jag ska måla. Jag ska måla ikväll. Jag skulle måla ikväll om det inte regnade. Efter ska och skulle så är det alltid infinitiv. Grundform. Ja, när kan man mer använda infinitiv? Jo, vid modala hjälpverb. Modala hjälpverb, det heter modala därför att det ändrar modus. Om ett modus ändras så menas det, alltså jag måste sjunga. Eller jag måste måla om vi ska fortsätta med måla. Då är det liksom ett tvång i det. Jag måste måla. Måste bestämmer på vilket sätt man ska göra verbet. Men om jag säger att jag bör måla. Då är det som att det skulle vara bra om jag målade. Jag kan måla. Jag vill måla. Där har ni de modala hjälpverben. Alltså kan, vill, måste och bör. Jag bör måla. Jag måste måla. Jag vill måla. Och jag kan måla är de modala hjälpverben. Måste, kan, vill, bör. Ja, det är de modala hjälpverben. Och sen har ni framtidshjälpverbet ska. Och konditionalis då man säger skulle. Alla de använder man i alla språk framför första temaformen. Så till exempel på engelska, då säger du ju go, went, gone. I will go. I must go, I would go och så vidare. Man gör likadant. Man gör likadant på franska och man gör likadant på tyska. Så på de europeiska språken så använder man oftast ett hjälpverb framför infinitiv för att berätta någonting i framtid, någonting i en villkorsframtid. Ja, jag kan måla. Jag måste måla. Jag vill måla. Jag bör måla. Och sen har ni jag ska måla och jag skulle måla. Det måste vara grundform efter där. Ni kan inte böja verbet efter. Det går inte att säga jag ska är.
Utan det måste vara grundform efter de hjälpverben. Det var första temaformen. Måla. Och sen har ni måla, målade, målat. Målade, den är väldigt enkel. Det är preteritum. Förut sa vi imperfekt på svenska. Men nu säger vi preteritum. Och det betyder igår. Alltså en förfluten tid. Ja. Så andra temaformen är preteritum. Då säger ni igår målade jag. Och preteritum är en enkel verbform. Om ni tänker att den första infinitiven, då har man oftast två verb. Man har ett hjälpverb och sen har man huvudverbet. Men när man pratar i dåtid så använder man bara ett verb. Och det är preteritum, den andra formen. Jag målade, jag dansade, jag gick, jag hade, jag fick och så vidare. Så andra temaformen används för att prata i gårtid. Sen har vi den tredje temaformen. Om vi tar måla, att måla. Måla, målade, målat är en sista. Och den sätter man har eller hade framför. Så man säger har målat eller hade målat. Har målat är perfekt. Och i hade målat är pluskvamperfekt heter det. Så det innebär att ni kan egentligen använda, om ni lär er 3 temaformer, så kan ni alltså bilda alla andra tempus. Tempus är tidsformer. Den enda som inte är med är faktiskt presens. För man säger ju att måla, målade och målat. Men om man ska säga den i nutid, i presens, så blir det ju just nu målar jag. Så att i svenskan så säger vi ofta ett R i presens. Jag målar, jag är, jag har, jag dansar, jag tror, jag kramar, jag tittar, jag lyssnar. Men presens finns inte med i temaformerna på svenska. Så för att bilda presens, ofta så är det ganska logiskt. Till exempel de flesta ord som slutar på A. Ja, att hoppa. Då är presens hoppar. Men det finns ett jättestort undantag som är väldigt vanligt och det är vara. Att vara. Ja, alltså om man tar temaformerna så blir det vara, var och varit. Men just nu är jag. Den måste man vara lite uppmärksam på. Vad är det för skillnad mellan att man har målat och hade målat? Ja, jag var ledsen. Då pratar vi i dåtid. Då är det ett preteritum. Man säger att när man var ledsen, så igår var jag ledsen. Då ser man kanske inte riktigt någon början. Då har kanske jag var ledsen igår och jag kanske fortsätter och är ledsen. Men om jag har varit ledsen, då har jag slutat varit ledsen. Jag har varit ledsen. Jag har varit i Paris, men nu är jag inte i Paris längre. Jag hade varit i Paris. Den används, pluskvamperfekt används ofta tillsammans med konditionallits. Jag hade varit i Paris om jag hade haft pengar. Nej, där blev det ingen konditionalis. Men
Jag hade varit jättetrött om jag inte hade sovit en liten stund. Där har ni hade, men hade är lite klurigt. Kan ni komma på något bra exempel på hade? Ni är ju jätteduktiga på grammatik. Ja, jag hade åkt till skolan igår om jag hade varit frisk. Jag har varit ledsen. Ja, där Barbara, nu ska vi se, jag har varit ledsen. Jag har varit ledsen eftersom någon har dött, kanske. Jag hade varit ledsen om du inte hade ringt. Hur låter det? Ja, så om ni ska lära er, jag hade köpt bilen om jag hade pengar. Ja, i den där första delen, jag hade köpt bilen, så är det plusquamperfekt, och i den andra delen så är det preteritum. Jag hade köpt bilen om jag hade pengar. Jag skulle köpa huset om jag hade pengar. Så man kan även använda konditionalis. När man ska lära sig grammatik så tycker jag att det är viktigt att bli medveten. Om man säger att man har svårt för till exempel skulle, då blir man uppmärksam på alla som säger skulle. Och om man läser en bok så kan man ta en överstrykningspenna och sen stryker man under precis varenda verb med skulle. När jag lär ut franska till mina elever, då får de jobba jättemycket med överstrykningspennor i texter. Och så säger jag så här åt dem. Okej, i den här texten så vill jag att ni stryker över alla verb med till exempel en överstrykningspenna. Markera alla verb i hela texten. Och så skriver ni ja, jag försöker läsa samtidigt, nu såg jag inte. Men om ni tar en text, ni kan ta en pocketbok eller bara en text vart som helst. Konjunktioner kan jag prata om nästa gång. Jag kan ta massor med exempel. Konjunktioner. Vad sa jag? Jo. Alltså när de läser texter så stryker de under alla verb hela tiden. Och sen måste de, när de har strykit under till exempel han har varit i Paris. Då måste de stryka under har varit och så skriver de i kanten att det är perfekt. Han har varit i Paris. Han reste i 10 timmar. Då måste de stryka under reste och så skriver de preteritum. Nu är han på hotellet. Då måste de stryka under är och så skriver de presens. För oftast när man läser en text så hoppar det emellan alla de här. I de franska grammatikerna, jag brukar säga till eleverna, det här är den franska grammatiken som jag använder väldigt mycket. Och då är det här det är färgat i mitten, där har ni alla temaformer. Och på franska har man några fler temaformer. Men det som jag tycker är bra med här, det är att här står det infinitiv och det står det futurum och conditionalis. Här står det particip passé. Vi kallar den för supinum. Vi säger oftast inte perfekt particip. Utan vi kallar den oftast för supinum. Och då står det till exempel supinum och sen står det passé composé och plusquamperfekt här. Så att när hjärnan ser att det blir mönster, att det blir som en tabell och man kan
följa att det ser likadant ut på vilket verb man än tar. Då har hjärnan lättare att förstå grammatik. För hjärnan tycker om att se mönster och paradigm. Det ska nästan vara som legobitar som liksom ska passa ihop med varandra. Ja, så om ni ska lära er svenska så kan ni googla på tema på svenska verb. Då kommer ni få upp, ni kan skriva så här. Tema på svenska regelbundna verb. Och tema på svenska oregelbundna verb. Då kommer ni få tema. Och då vet ni att ni kan... Hej alla som kommer in nu. Och då vet ni att med temaformer... Alltså den boken, hur man kan köpa den boken. Alltså det här är fransk grammatik. Jag har... Nu ska vi se ifall jag hittar den. Jag har så väldigt mycket böcker. När jag läste grammatik på universitetet, då hittade jag en sån här pytteliten bok. För att det här är inte den. Ja, jag har säkert gett bort den. Alla mina bra böcker brukar jag ge bort till någon som behöver. Men jag hittade en sån här liten bok som heter Grammatikens ABC. Den är gul och sen är det massa alfabet på den. Och sen står det Grammatikens ABC. Den är så där liten. Och jag lärde mig den helt utantill. Och den hjälpte mig att se strukturen i ett språk. Så... Vi hade en syrisk kille som bodde hemma hos oss. Och jag lärde mig ungefär 200 arabiska ord när han bodde här. Och eftersom jag redan kan franska, tyska, spanska, engelska. Alltså jag förstår ganska många språk lite grann. Engelska, franska, svenska pratar jag ungefär lika bra alla tre. Men de andra språken så kan jag se liksom grammatiska strukturer. Och så förstår jag språket väldigt snabbt. Och han sa så här till mig att med de få ord som du kan så borde du inte förstå så mycket. Men ju fler språk man lär sig desto lättare är det att se en grammatisk struktur. Och då blir det lättare att lära sig alla språk i stort sett. Tycker ni att verb är svårt? Är det svårt att få rätt tempus när ni pratar? Jag tror att ni ska bara öva. Börja med att säga temaformerna. Och sen så utifrån varje temaform, från presens, så pratar ni i futurum, conditionalis, ni använder modala hjälpverb. Sen så hoppar ni över till andra formen som är igårtid, preteritum, förut sa man imperfekt. Och den tredje formen, det är supinum som man säger har eller hade framför. Ja, en liten grammatiklektion idag. Jag fick frågan om konjunktioner. Jag tror att om ni vill titta på många filmer med konjunktioner så har jag gjort en spellista som heter A2. Ja, Barbara, det blir så här blir det på jag ska äta på franska. Nu blev det lite franska. Je vais manger. Så ser det ut på franska. Jag ska äta. Äta är en grundform. Jag har gjort spellistor. Jag har gjort en spellista som heter A1-nivån, 5 ord per dag. Och i den spellistan så har jag helt den grundläggande bassvenskan.
Men när ni om ni går in på spellistan A2, 5 ord per dag, A2-nivån. Den finns nere i beskrivningen här, så finns det länkar till den. Så i de första, tror jag, 4 eller 5 filmerna så har jag konjunktioner och subjunktioner. Så jag kanske har gjort 5 eller 6 filmer med konjunktioner och subjunktioner i spellistan. De första 5 filmerna eller något sånt i den spellistan. Så du som frågade efter det, så får du gärna gå in och kolla. Det var Mercy Samadi, eller vad står det? Ja. Gå in där. Du kan skriva en kommentar till den här filmen. Så kan jag svara dig och länka till konjunktionsfilmerna. Jag tror man kan söka. För de som är lite på avancerade nivåer så tycker jag att jag tycker att man ska gå in på till exempel mina ljudböcker och lyssna på dem och lära sig alla orden i dem. Och sen så kan man faktiskt gå in på A2-nivån. Om ni tycker att vad är det för skillnad på konjunktioner och subjunktioner? Ja, konjunktioner är mellan 2 likvärdiga satser. Så att man kan säga den ena för sig och den andra för sig och man förstår dem. Medan subjunktioner, det inleder en bisats så att man inte kan säga den alldeles själv. Men de 5 första filmerna har jag i alla fall. Sen har jag gjort några småfilmer. Jag har till exempel gjort filmer som heter prepositioner. Och då har jag 33 olika prepositioner med massor med exempel. Och sen har jag en av mina väldigt tittade filmer. Det är när man ska använda på eller när man ska använda i. Vi sitter på bussen. Vi sitter på tåget. Men vi sitter på ett café. Alltså jag är på toaletten men i sovrummet. Jag har försökt att reda ut. Ja, jag sparar alltid de här livearna. Så om ni går in på live så kommer alla live där. Jag har en hel spellista som heter live. Och där finns alla mina som jag har gjort. Och jag försöker att lägga undertexter på alla språk. På svenska brukar jag ha 1 timme efteråt. Och sen så klickar jag i alla språk sen. Ja, du har bott i Sverige i 30 år och har svårt med prepositioner och subjunktioner. Jag tycker så här. Om man känner att man har väldigt svårt med någonting. Jag vet inte vilken jag ska ta. Jag har bara franska böcker här nästan. Ja, men jag har en svensk lärobok här. Det här. Om man går i gymnasiet i steg 2. Alltså andra året på gymnasiet så läser man oftast den här boken. Svenska impulser. Och då kan man ta vilken bok som helst. Och sen öppnar man vilken sida som helst. Och de saker som man har svårt med. Här står det så här till exempel. Det här handlar om medeltiden. Eller ja, man kan säga precis emellan medeltiden och renässansen. Och det handlar om Cervantes i Don Quixote. Och då står det så här. Naturligtvis har det diskuterats hur mycket Cervantes har lagt in av sig själv i Don Quixote. Svaret är säkert en hel del, men ingen är säker på vad. Om vi säger att, ja men vad kan jag inte här? Jag kanske inte lagt in kunde jag inte. Svaret är säkert en hel del, men ingen är säker på vad. Så om man börjar att ta en mening som man kanske inte skulle ha sagt ifrån en bok, vilken som helst. Och så upprepar man den meningen så pass många gånger så att du vet att det blir
har lagt in av sig själv. Har lagt in av sig själv. Så om man säger en mening tillräckligt många gånger, då har hjärnan mycket lättare att ordna de här mönstren så att man verkligen lär sig ett språk. Jag kunde inte franska speciellt bra innan jag flyttade till Frankrike. Och när jag började läsa franska på universitetet i Örebro så sa min lärare till mig att jag tycker inte du ska bli fransklärare därför att du har så fruktansvärt dåliga kunskaper i grammatik. Och det hade jag. För jag hade bara lärt mig prata. Jag kunde ingen grammatik alls. Under 1,5 år så lärde jag mig i stort sett grammatikboken utantill. Och det jag gjorde var att vi läste väldigt, väldigt mycket böcker. Och när jag såg någon konstig grej i en bok så jag bara, vad är det här för någonting? Då strök jag under det med en, och sen läste jag det om igen. Bara för att jag ska mötas utav just den grammatiken så ofta det bara går. Så om ni tycker att prepositioner är jobbiga, ta en bok, vilken som helst. Det kan vara en roman. Ni kan gå till biblioteket om ni bor i Sverige. De slänger massor med böcker varje år. Och sen börjar man bara stryka under alla prepositioner och se i vilka sammanhang de kommer. Så gjorde jag med franskan. Och nu är jag väldigt bra på franska. Ibland skriver jag nästan bättre än vissa fransmän. Ja, det var dagens lektion. Jag ska kolla upp exakt det här med konjunktioner och subjunktioner. Och sen kan jag skriva i kommentaren till den här filmen så länkar jag till alla mina filmer som handlar om det. Jag hade lovat att jag skulle prata om dialekter, men det tror jag spar till nästa gång. På söndag så var det, jag pratade om allt möjligt på mina språkfika på söndag klockan 12. Nu var det väldigt många som är intresserade av Astrid Lindgren. Och jag lovade att jag skulle berätta om Astrid Lindgren och huvudpersonerna i hennes böcker. Och vad Astrid Lindgren har betytt för mig. Det är ganska mycket. Ja, det var dagens lilla live torsdagsgrammatik. Vill ni titta på mina live-inspelningar, vare sig det är språkfika eller språkgrammatik, så är det bara att gå in på spellistorna. Där står det live. Ja, jag är jättetacksam att ni vill vara med mig och att ni vill lära er språk. Framförallt svenska. Jag tror att era hjärnor utvecklas massor. Ha en fortsatt trevlig kväll. Jag ska sätta mig och rätta elevernas prov. Vad ska ni göra? Ni kanske ska sätta er i soffan och mysa lite grann. Nej, jag stannar kvar här uppe och rättar. Titta här får ni se. Den här blir min kompis ikväll. Hej då! Tack så fantastiskt mycket för att ni har varit med mig. Hej hej!